Vad var största utmaningen med att gå in i rollen som Lou? Det var ju att hon inte riktigt interagerar med andra människor. Vilket gjorde att jag inte kunde titta så mycket som jag är van vid på mina medspelare. Utan var tvungen att liksom lyssna mycket och ta in saker via hörseln kanske mer än att titta. Mm. Så att man fick ett annat sätt att förhålla sig till sina andra karaktärer i filmen och så. Mm. Så det var en utmaning, men det var kul också. Det var roligt att få spela någon som är så specifik. Liksom. Mm. Hur var filmen på Island? Underbart. Alltså, Island är ju så vackert. Och, men det är väldigt så här, alla i teamet som jobbade med filmen som var isländska hade liksom tre andra jobb också som så här, konstnärer och de skrev. Och alla var väldigt kreativa, så där som man liksom tror om islänningar. Och det var också ganska bra att vara på ett nytt ställe som man inte riktigt har någon koppling till, i och med att Lo också kommer till ställe som hon inte har varit på innan, som hon inte har en koppling till, så att det blev lite meta där som funkade jättebra. Vad roligt. Hur går det med din podcast? Den går jättebra. Den har legat etta på iTunes och slagit ut alla andra killpodcast, så det känns jättekul. Det roligt. Ja. Jag lyssnar på den med alla scener. Ja, vad roligt. Ja. Ja, men hon och Gudrun pratar lite mer om ledarskap och sådär. Men sen är det kul att prata kreativitet med de andra. Så lyssna på de andra så blir du inspirerad. Ska jag göra när jag har tid över? Ja. När kommer det komma nya? Jag vet inte riktigt om genier i den formen kommer återkomma. Däremot så håller jag på och tar konceptet kanske vidare ett steg till. Som jag inte kan prata om än. Men det... Den lever fortfarande, men det kommer kanske se lite annorlunda ut. Ja, spännande. Mm. Vad jobbar du med nu? Men det kanske är det projektet? Eller har nu det? Jobbar jag med... jag spelar huvudrollen i SVTs nya storsatsning Jordskott. Okay. Som vi håller på att filma nu fram till november. Som är en thriller-fantasy-serie. Så det är jättekul. Spännande. Ja. När kommer den komma ut? Kanske? Den går upp i februari, tror jag. Okej. Okay. Har du sett någon bra film sen senast? Har jag det? Nej, jag tror jag sa Selfish Giant sist. Men det var liksom en av de bästa som jag har sett på ett tag. Jag såg Betongnatt som jag tyckte var väldigt fin. Den här finska filmen. Så den kan jag tipsa om. Mm. Hur går det? Skriver du egna manus och så? Ja, den processen? Ja, det... Den går bra faktiskt. Vi håller på att undersöka lite hur vi ska ta det vidare och sådär, och vilket håll vi ska gå och vad jag ska få funktion i filmen sen och lite så. Så det är jättespännande, så det är väldigt kul att få vara med på andra sidan också. Kan du berätta något om? Jag kan säga att filmen handlar om en ex-modell ett dygn i Stockholm, och den handlar om identitet, kan man säga. Mm. Du har inga andra filmplaner på gång? Ja, lite olika. Ja, man vet ju aldrig. Man får se helt enkelt. Men nu först är det Jordskott som sagt som ska ro i hamn. Men det känns jättekul. Ja, det är spännande. Hur var det att jobba med Maximilian med den här? Jättebra. Han har ju också skrivit manus, så att han är väldigt insatt i vad karaktärerna ska och vad de vill och hur scenerna ska vara. Så att han ger sig liksom inte förrän han får det han vill ha, vilket är jätteskönt att jobba med regissör som verkligen liksom, vet vad han vill. Så att det var, var en jättelustfylld process att få jobba med Anita och Erik och Simon. Så här, vi är så nära alla fyra i filmen och med hur vi interagerar, så att det var... man fick många vänner där för livet. Ja. Varför ska man gå och se filmen hemma? För att det är en film som både har allvar och humor och som är väldigt charmig liksom, och som är väldigt humanistisk, speciellt i tider av Sverigedemokrater i riksdagen och sånt där. Så kan man ju behöva filmer som visar på att individer som är lite inte riktigt passar in i det normala samhället också har ett egenvärde. Det var bra sagt. Mm. Men någon fråga jag hade, så tack snälla.